action. Nej men gud, filmar du? Filmar. Ja. You in the picture. Yeah. Kolla, det är suddigt, brusigt, ja. Och mörkt. Hallå, man kan inte ändra fokus heller. Oj. Ja. Så, nu. Vad har vi gjort idag? Idag har vi... Jag vill inte ligga så här. För det första... Jag blir tvingad till saker jag inte vill göra här. Kan du slå? Vi har tagit... Gud, det blir som en så här... Hej allesammans, nu har vi... Vi tog bara lite bilder idag. Jag måste ha hår på mina fötter. Din lilla hobbit. Secret. Mina... Lea har håriga fötter. Här har vi vår... vår vän. Vår vän. Alltså... Men alla kan inte få vara med. Nu är det jag som filmar, så det är bara jag som är med. Berätta något roligt om dig själv. Impa. Om mig själv. Jag vill bli delfinskötare när jag var liten. Ja! Okej. Okay. Vi måste helt enkelt lära oss att, vad heter det, vlogga lite. Oj, bättre. Ni skulle ha sett när vi lagade mat tidigare. Det var katastrof. It was sabotage. It was sabotage. It was sabotage. Impa, the chef, master chef. Ja, bara massa titlar. Doktor Impa, Impa the chef. Mamma Impa räddade dagen och maten. Japp. Och jag förstörde den. It was sabotage. Jag försöker lära mina barn att laga mat. Det går, jag kan säga att jag har kommit en milstolpe på vägen. Vi är många kvar. Ja, vad har du att säga om maten? Vad tyckte du om maten? Var det gott? Var det gott? Ja, det var helt gudomligt. Oj, nu har jag tappat mitt halspuls igen. Kolla, den lossnar så här. Nej men gud. Ser ni? Så hemskt. Men... Under ytan. Hon ligger där och postar och väntar på sin... Väntar på sin spotlight. Nu får du dina 5 minuter. Ja. Use them well. Vad är det där? Det är väldigt konstigt ljus nu. Ja, så kan det gå. Shadow Master. Impa the Shadow Master Mom. Kvinnan med många titlar. Shadow Master Mom. In charge of Shadow Master Mom. Ja, det är inte som att vi har så mycket annan användning för den i den här gruppen. Nej men gud. Ela. Skoja. Utan dig, vad skulle jag vara utan dig idag? Jag tänker på länge och väl. Länge, så på den karamellen. Ja, så är det. Klart slut. Klart slut för idag. Lovely pop out. Bye bye. In 10,000 hours. Hallå, någon måste ju filma så att man ser alla. Ja, det gick jättebra.